sådär. Det gick inte hela vägen. Nej, det gick inte ända fram, men det är så. Ett lag måste vinna och tyvärr så var det inte vi. Nej. Så är det i sport. Så är det. Ett lag vinner. Och ett lag förlorar. Ja. Lika glad ändå nästan. Ja, ja, alltså det var bara roligt att få komma hit och få spela. Ja, det var ja det hur, som... hur har spelen varit? Du får summera lite. Spelet? Ja, alltså hur har det varit att spela här inne och under Special Olympics? För nu var det sista matchen. Ja, ja. Det känns ju tråkigt att det var sista matchen. Man hade ju velat spela lite mer, ja. Givetvis. Ja. Men samtidigt så det har varit kul och det har varit bra matcher. Alla matcher vi har spelat, så det har funkat jättebra. Hur har stämningen varit? Åh, den har ju varit toppen. Ja, den har det? Jajamensan. Vad sa ni nu till varandra efteråt, efter matchen här, vad sa ni? Nej, men vi gjorde väl så gott vi har kunnat liksom. Sen har vi haft lite småförskyllningar inom laget och lite småskador som har varit lite upp och ner med, så... Det är klart att det har ju bidragit lite grann kanske också då. Mm, mm. Att man inte har kunnat kanske kört riktigt på 100 fast man har velat köra på 100 då. Precis. Ja. Ja, vad händer med idag, vet du det eller? Nej, just nu så ska vi byta om. För att anta att det blir en dusch och sen så... Och innebandy sen i eftermiddag. Ja, då blir det klack. Jajamensan. Klacken istället. Jajamän, då kör vi. Ja, det är underbart. Åh, det är jobbigt!